första finalmatchen på Nya Ullevi. Stefan Pettersson och mål inför dryga 50 000 åskådare. Här kommer hörnan igen. Micke Andersson. Här kommer Stefan Pettersson. Upp och träffar. Och studsar över målvakten. Returmatchen i Skottland där Dundee United var obesegrade inte släppt in något mål i UEFA-cupen. Mats-Ola Karlssons långa boll här når Lennart Nilsson. Vänder bort John Clark och skjuter och det är 1-0. UEFA-cup-guld nummer 2 är nu mycket nära för nu måste Dundee göra 3 mål. Bra gjort här av Lennart Nilsson. Bra träff får han också första av stolpen. Andra halvlek Tommy Holmgren blir av med bollen. Inlägg där inne finns John Clark bland annat. Vänder bort Mats-Ola Karlsson och kvitterar 1-1. Men det blir inga fler mål. IFK Göteborg vinner med sammanlagt 2-1 och tar sin andra UEFA-cup-titel. Lagkapten Glenn Hysén med pokalen och de många tillresta IFK-supportrarna jublar förstås. Glenn flyttar sen under sommaren till Italien och Fiorentina. Även Dundee-supportrarna gjorde den här UEFA-cup-segern till ett oförglömligt minne genom att stanna kvar och på ett mycket sportsligt och föredömligt sätt hylla segrarna. Tillbaka till Sverige SM-finalen 87. IFK vann första finalmatchen med 1-0 på Ullevi. Tommy Holmgren får bollen här.